Nu ska vi kolla in utelivet i Changu för första gången. Det här är vårt sätt. Nej, vi ser fortfarande ganska blek. Ja, fan. Gud, det var mig en stor och en lång gäsp. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Här på Bali. Klockan är 07:56. Jag och Jennifer har precis vaknat. Och det här är min vy. Alltså det bästa på morgonen, det är när man går upp och öppnar den här dörren och kliver ut i värmen. Det är också en viss lukt här som känns så himla utomlands på något sätt. Och det är väldigt mysigt att känna på morgonen. Jag har precis satt på lite kaffe där borta. Så jag väntar på första koppen nu. Och sen idag. För idag så är det. Idag så är det. Torsdag. Jag känner mig trött för att jag. Somnade vid typ vid 1 igår. Eftersom det är sån tidsskillnad från Sverige. Vi ligger 7 timmar fram. Så när jag ska publicera mina vloggar klockan 18. Då är klockan, när klockan är 18 i Sverige så är klockan 1 hemma. Nej. När klockan är 18 på Bali. Så är klockan 1 hemma. Så det blir liksom att jag måste, jag kan ju såklart förbereda allting. Men om jag vill liksom lägga upp på Instagram och sådär, att vloggen är ute, så måste jag vara vaken. Och det är ett ilandsproblem, absolut, men det är därför jag är lite trött, helt enkelt. Nu ska jag göra lite kaffe. Igår la jag faktiskt ut vloggen vid 5 istället, så jag tänker att jag kanske kan göra det framöver. Om det är så att jag känner att jag vill lägga mig lite tidigare, vill säga. Här blir det presskannakaffe för att det är den bryggan som de har här. Dock så har jag inte hittat något presskannamalt. Så det här är liksom filtermalt och det är mycket finare malt än vad det ska vara till presskanna egentligen. Så det blir lite så här kaffesump, ni vet. I botten av koppen. Så jag ska jakta lite efter det, helt enkelt. Det här är vår fjärde dag. Man är ju inte brun än, men jag stressar inte med det i och med att solen är så stark, så det går liksom inte att ligga i solen. Men det är blå himmel idag. Köppen är med. Idag blev det svart kaffe för mig. Jag har druckit soja, nej, havremjölk de senaste dagarna. Det är bara för att kaffet smakar alltid lite annorlunda utomlands, i och med att vattnet smakar annorlunda. Och nej, vi dricker inte från kranen, men oavsett så smakar vattnet annorlunda och det gör att kaffet får en annan smak. Så det här, den här riktiga kaffesmaken som vi har hemma kommer liksom inte helt fram. Och därför tycker jag typ det är godare att dricka med någon slags mjölk. Men. Planen idag i alla fall. Det är faktiskt en del jobb på schemat idag. Så jag och Jennifer tänker att vi ska gå ner till ett café här nere. Som är jättemysigt. Det var, jag vet. Jag filmade det i förra vloggen. För det är nämligen öppet på kvällen också. Så man kan sitta och dricka lite om man vill. Men det är jättemysigt. Man liksom ser ut över ett risfält. Jag ska filma lite mer idag. För man ser bättre nu när det är dagsljus. Men så vi ska gå ner dit och ta med våra datorer. Och käka lite frukost där, tänkte vi. Så det blir nog i alla fall halva dagen med jobb. Och sen får vi se vad vi gör i eftermiddag. Vi får ta dagen lite som det kommer.
idag. Tack för att ni är här och välkomna till en ny vlogg. Men det sa jag i början. Hoppas ni tyckte om förra vloggen, by the way. Nu tänker jag att jag ska... Alltså det är två flugor här som är extremt irriterande. Men nu tänker jag i alla fall att jag ska... Är kameran lite på sned? Som vanligt. Alltså varje dag här är ju växlande molnighet, vilket är väldigt väldigt skönt. Så det kommer växla lite ljus här, för att det går liksom, solen kommer fram och bort och kommer fram och bort. Jo, det jag skulle säga var, jag ska strukturera mina bikinisar, för att just nu är de huller om buller och jag har liksom insett att jag har med mig så här 4 olika svarta bikinitrosor, om inte mer. Och sen har jag liksom med mig inte alls lika många toppar, nej men se, alltså jag har... Okej. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika svarta bikinitrosor. Det är ju jätte onödigt, så jag fattar inte hur jag har... Jag tror jag helt enkelt bara har kastat ner lite. Men ja, i alla fall, jag ska gå igenom det här och sen så tänker jag att jag ska lyssna klart. För jag har inte jättemycket kvar på den här boken. Jag håller ju på att lyssna på It Starts With Us av Colleen Hoover. De här böckerna har blivit så omtalade och det är så många som har pratat om dem, speciellt Jennifer. Hon har sagt att jag måste läsa och lyssna på de här böckerna. Så det har jag gjort och jag har redan lyssnat klart på första boken som heter It... Det är ju tvärtom, så den heter It Ends With Us. Det är det som har varit lite förvirrande. Och nu då så lyssnar jag på It Starts With Us. Och alltså de här böckerna är så jävla bra, så jag fattar ju vad folk menar. Denna vloggen är nämligen i ett samarbete tillsammans med BookBeat. Och för er som inte vet så är ju BookBeat en ljudboksapp och det är där jag lyssnar på de här böckerna. Och BookBeat har över 900 000 ljud- och e-böcker. Så det finns ett stort utbud av massa olika böcker i olika genrer, vad man nu föredrar. Och just nu med min rabattkod Ida Louise så kan ni testa BookBeat gratis i hela 60 dagar. Och efter de här gratis dagarna eller gratis perioden så kostar BookBeat 99 kronor i månaden. Men de har ingen bindningstid, så man kan bara avsluta när man vill. Vilket är jättebra. Bara för att dra lite kort då om de här böckerna och vad de handlar om. Det är ju då kärleksberättelser. Och det är jag ju väldigt svag för. Men det är då en kvinna som heter Lily Rose som, nu pratar jag om första boken och jag önskar jag kunde lyssna om den på nytt för att den är så fruktansvärt bra. Men Lily Rose då träffar en kille och från början är allting bra, de är jättekära, men under bokens gång så blir deras relation allt mer destruktiv. Och i samband med att hon lär känna honom så lär hon även känna hans syster. Och henne lär hon känna för att hon har alltid drömt om, Lily Rose har alltid drömt om att öppna en blomsterbutik. Och hans syster då kommer till den här blomsterbutiken, nu ska jag inte gå in för mycket på detalj, men hon kommer dit i alla fall och frågar om hon får börja jobba där. Och det gör hon, och det är på den vägen de två lär känna varandra. Och sen den boken som jag lyssnar på nu, som heter It Starts With Us, den går liksom tillbaka i tiden innan hon träffar Ryle, som den här killen i första boken heter då. Och då får man följa en annan relation med en kille som heter Atlas som hon träffade way back. Och Atlas, när de träffades, var hemlös. Och det här är också lite problematiskt för att hennes familj inte helt liksom accepterar inte det helt. Och sen då så får man fortsätta i den här andra boken nu och så får man fortsätta, den liksom överlappar med hennes liv nu med Ryle, den första killen. Så när hon är tillsammans med Ryle, då går hon, Ryle och hennes mamma till en restaurang där det visar sig att de här böckerna är i alla fall väldigt, väldigt bra. Nu ska jag, som sagt, in i boken och sluta prata och fixa med mina bikiniser. Så vi hörs snart. Ett officiellt par i ett halvår nu. Brukar folk fira halvårsdagar? Jag skulle ha köpt blommor, men jag vill inte att floristen ska slita ut sig. Istället bestämde jag mig för att ge dig det här brevet. Det sägs att det finns 2 sidor av varje berättelse. Och eftersom jag har läst några av dina dagboksskildringar kan jag instämma i det. Även om alla detaljer stämmer. Jag har också börjat lyssna på en... Jag hoppas ni hör mig nu, för nu sattes vår fontän på. Den sätts nämligen på lite i intervaller, men annars får vi bara texta här nere. Men jag har
också börjat lyssna på en annan bok som heter Spelet. Och den här blev jag faktiskt tipsad om av en följare på Instagram. För att innan jag åkte till Bali så la jag ut en liten frågelåda på Instagram där jag ville att ni skulle tipsa mig om lite böcker som fanns på BookBeat. Och då fick jag jättemånga bra tips. Jag tänker att jag kan lägga in lite tips här som jag fick. Så den har jag också precis börjat lyssna på. Och hittills verkar den spännande, men jag har inte kommit så långt. Men jag ska lyssna klart på It Starts With Us innan jag, för jag märkte det att jag, nej men för jag märkte det att när jag började lyssna på Spelet samtidigt som jag lyssnat på den här boken, så blev jag lite, ja, jag har märkt att det inte är helt min grej att lyssna på flera böcker samtidigt. Jag vet att jag har vänner som gör det, men jag klarar inte det. Så jag ska lyssna klart på den här innan jag fortsätter med den andra boken. Glöm nu inte att ni kan använda min rabattkod Ida-Louise om ni går in på BookBeats hemsida, eller så trycker ni bara på länken här nere och så får ni 60 dagar helt gratis på BookBeat, vilket är jättebra. Och sen om ni skulle vilja fortsätta ha BookBeat så kostar det 90 kronor i månaden. Men det är ju då ingen bindningstid som sagt, så det är bara att avsluta när man vill. Vi ses lite senare. Här har vi då vår lilla gata. Och nu tar det ungefär 5 minuter att gå till det kaféet som vi ska till. Det här är våran favorit. Alltså, ser ni på honom? Det ser ut som en liten björn. Hej! Det är jättesöt. God espresso. Var det? Måste nästan smaka på smaken. Det smakar verkligen en riktigt kaffe. Känner du? Verkligen. Oj. Det smakar faktiskt jättebra. Nu är vi hemma igen och jag ska ta ett gött dopp i den här poolen. För jag är så varm. Svarkande. Nu har vi beställt hem lite lunch. 2 kycklingsallader. Och de här 2 tillsammans kostade 35 svenska kronor. Inte dumt. Nu ska ni fänga med till våran lokala matbutik. Ni har ändå fått lite färg nu tycker jag. Ja. Vi har inte varit i solen mycket. Nej, vi ser fortfarande ganska bleka ut. Ja, fan. Fan. Men vi har ju typ bara solat en dag. Just för att solen är så jävla stark. Om man vistas för mycket så blir man ihjäl stekt, vill jag få säga. Här har vi matbutiken. Ja, vattenblommor. Här har vi en vanlig burka. Nu ska vi se om vi hittar något bra kaffe här. Okej, vi testar den här. Jag får basera på bilden att det kan vara lite grövre malt kaffe, för att jag har verkligen ingen aning hur man ska se om det är till presskanna eller inte, för det står liksom ground coffee på alla och jag försöker liksom klämma mig fram, men ja, vi får se. Det blir säkert bra. Vad?
Okej, nu ska vi köra en liten unboxing här. Vi ska få se vad vi har köpt. Jävligt många nudlar i alla fall. Okej, så först ut. En ananas. Bananer. Gud. Gurkor. En cream cheese. Lite sallad. Och sen har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nudlar. Det är så här bra mellanmål när man blir lite akut hungrig. Vi köpte några riskakor som såg lite spännande ut. Kaffet då, som ni såg. Sen så köpte vi en sojamjölk. Havremjölk, men jag avser allt sojamjölk. Knäckebröd. Ägg. En grekisk yoghurt. Och till sist så köpte vi 2 pack med lokal öl. Och de här är de enda ölen vi har druckit sedan vi kom hit. De är väldigt goda. Och det var det. Nu ska jag packa in här. Som ni ser så är det inte jättemycket här. Åh! Nu ska vi få in äggen. Gå i skafferiet. Gourmetmiddag. Det här är inte middag. Det är faktiskt lunch. Eller mellanmål. Nu ska vi till stranden. Det här är min strandoutfit för idag. Nu har Jenny försökt upp någon smoothie bowl ställe som vi ska till. Som har acai bowls, vilket vi väldigt gärna vill äta. Så nu sitter vi i taxin på väg.
tyska regnet. För första gången. Vi har verkligen bara chillat sen vi kom hit. Så det ska bli jättespännande. Vi har hört mycket om ett ställe som heter Old Man's, tror jag. Och när vi googlar så blir jag nästan rädd. För att det ser ut att vara, alltså, så mycket folk. Ni vet, bara packat på ett dansgolv. Och jag tror inte, alltså, jag har inte varit ute på klubb på, alltså, jag vet inte hur länge. Det var i senaste nyårsafton, absolut, kom jag på nu, i Göteborg. Men ändå, det var typ första gången på hur länge som helst. Så, men det ska bli askul att se om det är något roligt nattliv här. Så ja, önskar oss lycka till, jag är typ lite nervös. Jag bör ta en drink istället. Men först så ska vi till ett ställe som heter La Brisa, som är en beach club typ. Så vi ska ta en drink där, och den ligger precis på stranden. Så fin, vi var där i veckan, men vi bara var där och kollade. Det var då vi bestämde att på fredag då ska vi hit och ta en drink och sen ska vi ut. Så vi ska dit och dricka lite drinkar. Det stänger klockan 11 och sen så då ska ju vi till den här klubben förhoppningsvis. Vi får se helt enkelt vad kvällen leder oss. Men nu ska vi gå igenom. Hello! Det är jättefint, det här såg man verkligen från stranden. Alltså det är verkligen så fint här. Nu stänger det tyvärr, så nu måste vi gå vidare. Så nu ska vi gå till Old Man's, klubben som jag nämnde förut. Helt ärligt så kom inte vi riktigt i festhumör idag. Vi var ju först på ett ställe och käkade lite middag och drack lite GTS. Och sen gick vi till en beachclub som heter La Brisa. Den jag filmade på när vi satt och tog en drink vid vattnet. Det stället var jätte nice. Det var verkligen en vibe, min och Jennifers vibe. Men sen då så åkte vi till Old Man, som vi har hört om. Och mitt emot ligger också en annan klubb som heter Mexicola. Och det var lite av en bargata. Och jag tror bara att vi helt enkelt inte var där idag. Alltså, för att ha kul på ett sånt ställe så känner jag personligen att jag i alla fall behöver tagga till ordentligt och ha värsta förfesten. Och dricka en del och verkligen komma i festhumör. För att det var fest på en nivå. Nu filmade inte jag alls mycket, men det var så mycket folk och folk var så fulla och det var liksom, jag och Jennifer kände bara oss
inte där. Så vi tog varsin GT i baren. Och sen så satte vi oss bara och observerade och tittade på folk. Och det var jättekul. Men det blev typ en halvtimme. Och sen så sa vi bara, nej, vi tackar för oss. Men det är nice, för nu vet vi vad vi har att vänta oss. Om vi är jätte festsugna så kan man dra dit och parta loss. Men om man är lite mer chill, lounge, festlig vibe, så kanske man ska gå till någon annan bar eller en annan beach club. Men det är alltid kul att få se nya ställen och nya människor. Ja, det var en väldigt, väldigt trevlig kväll, även fast vi inte kom riktigt i. Det påminner mig typ om bargatan på Rådhus. Jag hängde ju på Rådhus då när jag var 18. Ja, det påminner mig lite om Rådhus bargata. Ni som vet, ni vet. Så ja, nej, men det blir en annan gång när vi är på lite mer party mode. Och nu så ska jag sova och tacka för den här vloggen. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi ses snart igen. Puss.